Hej, mitt namn är Jeanette Escanilla och kommer från Sverige. Jag vill att om du ser det här så ska du veta att vi har blivit kidnappade av Israel på internationellt vatten. Snälla, kontakta vår regering och alla som kan hjälpa oss och komma härifrån så fort det går. Tack!